ursäkta, vet du vad en bat, en bat crasher är? Vet du vad det är? Ursäkta? En bat crasher, vet du vad det är? Bat crasher? Bat, det heter bat crasher. Så här. Bat. B-U-T-T? Ja, bat crasher. Puss betyder rumpa. Jaha, oj, bat crasher. Nej, jag vet. Nej, men det, vet du vad det är? Ja, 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 det är en sån. Jaha, ja, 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 ja. Då så. Ja, då så, då ser du. Ja, ja. Jag råkar ha en med mig här. Tell me where are your friends? Tell me where will this all end? These are not the times to be all.